Välkomna ut i skogen igen. Idag befinner vi oss i ett område som ingen av oss har varit i förut. Väldigt långt ifrån närmaste bebyggelse. Så det ska bli intressant att utforska det här området lite. Det är ett väldigt eldhärjat område. Så det är mycket tecken på bränder och så sen förr. Så vi ska ta ett varv här. Se lite vad som finns att se. Förhoppningsvis få uppleva lite vårtecken också. Höra lite fåglar, se lite vilda djur och hitta en fin lägerplats där vi kan spendera natten. Farsan är med den här gången, så det är vi två som ska ut på ett litet äventyr. Det där är en så kallad kaffeeld. Ja, vill du ha kaffe? Och Snickers? Ja. Det ska vi väl kunna ordna. Ja. Till exempel. Ja, det blir bra. Ja, vi råkade ut för en olycka på vägen hit. Jag råkade trampa ner mig i en kallkälla som var täckt med snö. Så höger fot åkte ner. Nej, vänster fot åkte ner först och så skulle jag upp med höger fot och åkte den också ner. Så nu torkar jag skor och byxor här. Ja, det går bra. Det går bra. Ja, nu när vi hade en så fin kärstubbe här och inte vet hur det kommer se ut i nästa läger, så har vi tält av de här som vi kommer att ta med oss till stället där vi ska sova, ifall det skulle vara så att det är svårt att hitta på sånt som verkligen ger fyr till elden. Så vi tar med oss de här, och om man luktar, alltså det luktar så jäkla gott. Kallna fort på slutet. Så där då har vi fått i oss lite lunch och så har vi tagit ett varv och försökt hitta ett bra ställe att slå upp läger på. Vi hittade ett jättefint ställe, men tyvärr så stod det döda stående träd överallt kring stället där. Så vi bestämde oss för att välja ett annat. Det är inte en fråga om... Det är en onödig risk helt enkelt. Så vi har valt ett annat ställe som inte är riktigt lika bra, men som kommer duga bra för oss i natt. Så då ska vi röra oss upp ditåt nu. Jag tänker väl med den här höjden. Ja, vi provar så. Ja, det är ju rätt många som har varit intresserade av vad jag har för sovsystem. Och på vintern då kör jag faktiskt med ett sånt här helt vanligt liggunderlag
som från den gamla goda tiden först. Det finns ju de som fortfarande bara sover på ett sånt, men det är då 10 år sedan jag tyckte det var bekvämt. Sen har jag ett Thermarest Neo Air med väldigt högt R-värde som är för vinterbruk. Men jag tycker ändå att man känner lite av markkylan igenom den när man ligger så här i alla fall. Så jag vet inte om man kanske måste ha ett ännu bättre eller om det är jag som gör någonting fel. På det så har jag en Marmot Trestles Elite som ska ha komforttemp ner till minus 18. Men i min mening så är det snarare minus 10 som är komforttemp. Och jag är inte särskilt kall av mig heller. Så runt minus 10, annars får man klä på sig rejält som ni har sett i tidigare videor. I natt borde det inte bli mer än absolut lägst minus 10. Så i natt så borde jag ha det väldigt skönt i den här. Men jag skulle säga om du kommer under det så måste du ha i alla fall mer än ett underställ och en tjocktröja på dig. Troligtvis några rejälare byxor på dig och några väldigt rejäla strumpor eller tofflor på dig för att ha det väldigt skönt i den. Annars så kommer du frysa. Så det är det jag kör med. Vanligtvis så funkar det väldigt bra. Men när det är de här riktigt kalla nätterna så räcker det inte riktigt till. Sen när det kommer till sommarhalvåret så kör jag samma liggunderlag. Men då kör jag bara med det uppblåsbara vanligtvis. Det blir oftare längre utflykter med tält istället för tarp. Och då kör jag bara med det, för då behöver jag inte det här. För det här är mest på skyddade uppblåsbara liggunderlaget. Och sen så kör jag med en Marmot sommarsovsäck som har en komforttemperatur på 3 grader tror jag. Och det funkar alldeles utmärkt för sommaren. Ännu en metod för att hålla sig varm. Koka vatten, hälla i flaska och stoppa i raggsocka och ner i sovsäcken. Så farsan kör på några sådana i natt så får vi se om det är utdelning. Men troligtvis så gör det nog det. Där kanske. Ja. Där. Någon till då kanske. Så. Så där då har vi brutit läger och så har vi kommit väldigt nära det mer branddrabbade området som jag var lite intresserad i. Så vi kommer lämna grejerna här och så kommer vi ta en snabb vända in där för att se hur det ser ut. Kolla det där. Det här är väldigt häftigt.
barken på tallen isoleras så pass bra så flammorna inte tränger igenom. Så utsidan av trädet är helt svartbränt. Men kollar vi uppåt så ser vi att det fortfarande lever och är grönt och gör det ska. Det är jäkligt bra isolerande det här. Häftigt. Ja, det var allt för den här gången. Då har vi tagit oss igenom 3 olika naturreservat. Varav ett var väldigt urbränt som ni ser här. De andra har brunnit för betydligt längre sedan. Som ni också borde ha sett. Väldigt intressant att se hur skogen återhämtar sig med tiden. Efter en stor brand. Men det var allt vi hade tid med. Nu ska vi ta oss tillbaka till packningen och sen röra oss mot bilen. Tyckte ni om videon får ni gärna gilla den och prenumerera på kanalen. Till nästa gång.